Ja, IFRS nyheter på kort och lång sikt. Hur har vi tänkt att lägga upp det här då? Jo, vi tänkte som så här att vi väljer ut det vi tycker är viktigast på kort sikt. Vi går inte igenom alla nitty-gritty-grejer, utan vi ska egentligen prata då om tre områden, varav ett faktiskt är 2021 också. De andra är 2020-relevanta då. Så vi ska ta oss igenom lite nyheter i IFRS 3 om hur man lättare kan lura ut om ett förvärv faktiskt bara är ett tillgångsförvärv och inte ett rörelseförvärv. PO, IBOR, Ibor, ja, precis. både på kort och medelkort sikt Ja, kan man väl säga. det är Någonting sånt. både nu i år och för nästa år. Ja, så alla justeringar av de finansiella standarderna för att vi får nya referensräntor egentligen då. Lättnadsregler i princip. Yes. Och sen tänkte vi också prata lite grann om normförändringar som kommer i somras vad det gäller LIS-redovisning. Men så säger ju avsnittsrubriken att det är långsikt också. Och vad kommer då lite längre fram? Vi ska nämna lite kort om det i alla fall så att ni har en känsla för vad som är på gång. Vi vet att det kommer en försäkringsstandard. EU, eller ISP tycker att den är klar. EU debatterar. Man kan säga att man är Intensivt. intensivt. Ja. Det har blivit en politisk strid faktiskt. Man brukar säga att det finns en väldigt stark försäkringsrörelse som tycker vissa saker om standarden och vilka delar av den som EU borde anta. Man kan säga att man har en nordeuropeisk falang och en sydeuropeisk falang. Och de Absolut. tycker inte lika, så vi får se hur mycket av IFRS 17 som faktiskt till slut blir EU-standard. Det är ingen som vet. Nej, det får verkligen framtiden utvisa. Ja. Jag tror vi får själv att återkomma i Ja. framtiden till det. Så vi återkommer på framtida konferenser helt säkert på när vi vet vad som blir EU-delen av IFRS 17. Om det blir allt eller om det blir till och med en liten så kallad carve-out. Finns det några stora konceptprojekt i framtiden? Ett som handlar om nya resultaträkningens uppställningsform och även hur man ska skruva i kassaflödesanalysen. Där är remissperioden fram till den sista september. Och jag tror att med alla de remissbrev som är på väg in och vad jag har hört på alla konferenser och allting så är det ingen idé att vi pratar mer om hur det kommer se ut. För att det förslaget kommer nog skruvas till några varv till innan vi får ett förslag på en ny resultaträkningsuppställning. Men då kommer vi att ha diskussioner om presentationsfrågorna, definitivt. Så jag skulle tro att det blir kanske möjligtvis på nästa års konferens, men definitivt efter den. Då blir det intressant. Och sen som Peter Malmqvist sa i morse, för han var inne på de här två konceptstandarderna, eller förslagen till dem. Goodwill-frågan, denna eviga. Vad är hett och vad debatteras i det där discussion paper som står längst ner på den här sliden? Jo, ska vi återinföra goodwill-avskrivningar eller inte? Och förslaget i det där pappret som är ute på remiss nu är att man har kvar impairment-modellen. Men jag är osäker på vad som kommer hända. Och det här är långt bort innan den frågan är avgjord. För det där är bara ett så kallat discussion paper. Så vill jag återkomma till den där roliga frågan och debattera den fram och tillbaka, fram och tillbaka. Det enda ni behöver veta nu är att ISBs styrelse då var ganska split i frågan innan de skickade ut det där discussion paperet. Röstade 8-6 eller någonting för att ha kvar impairment-modellen. Ja, med det sagt, ska jag ta första pucken? Ja, kör på. Ja, jag gör det. Definition av en rörelse, IFRS 3. Alltså standarden vi har för att då göra förvärvsanalys när vi köper rörelse. Men det är ju så att ibland köper vi inte rörelse utan vi har faktiskt bara köpt en tillgång. Och då har man skruvat i den här standarden och den är då tillämpbar i år. Man har infört någonting man kallar för ett frivilligt koncentrationstest. Och det ska göra det lättare för att avgöra om det inte är en rörelse och att jag då bara får ett tillgångsförvärv. Och så undrar PO så här, vad spelar det för roll? Man kan ju faktiskt fundera. Det är ju inte ett finansiellt instrument. Nej, exakt. Bryr du inte om det? Nej, nej. Jo då, det gör jag. Jo, men så här. Det är en jätteviktig konceptskillnad. Jag tror de flesta av er känner till det. Men om vi säger att det är ett rörelseförvärv, vad händer då? Ja, då måste vi göra en förvärvsanalys, va? Vi måste identifiera tillgångar och skulder och verkliga värden på dem. Vi kommer då kolla om vi betalade mer än nettokapitalet och värdet av det. Och då får vi en goodwillpost. Vi vet också att i den där förvärvsanalysen kommer uppskjutna skatter på alla de där värderingsförändringarna i balansräkningen. Vi kommer att ta in verkliga värdet på tilläggsköpeskillingen och lägga på förvärvspriset. Det slår också mot goodwill. Vi får inte aktivera transaktionskostnaderna. Och sen när vi gör oss av med då det som är ett dotterbolag så måste vi tillämpa IFRS 10-standarden. Om det är en tillgångsförvärvssituation däremot, ja då kommer vi inte att få någon goodwill på slutet för vi har bara köpt en tillgång. För vi bokar ingen uppskjuten skatt på den heller. Det finns undantag för det. Tilläggsköpeskillingen, där finns det olika principval för när och hur vi ska mäta tilläggsköpeskillingen. En annan standard nämligen.
transaktionskostnaden lägger vi till anskaffningsvärdet. Och när vi avyttrar i framtiden kan det vara en IFRS 15 transaktion då, och leda till intäkter och kostnader i resultaträkningen. Så det är skillnad både presentation och förmodligen timing på den här avyttringen då. Så det är en viktig skillnad mellan om vi har gjort, köpt en rörelse eller en tillgång. Och för att göra det här lättare för upprättaren, för lätt behöver det inte alltid vara, så sa man att det kan inte vara så att man ska behöva ta sig igenom ett långt krångligt beslutsträd för att lista ut om jag har köpt en rörelse eller en tillgång. Och hela IFRS 3 skrivningen gjorde att den är negativ skriven, som säger du ska veta när du inte har köpt en rörelse. Och beslutsträdet har varit krångligt, konceptsvårt, och ISB har nog tyckt efter påtryckning att ja, det kanske är lite många saker som blir rörelse fast man egentligen har köpt en tillgång. Mm. För man gick fel i beslutsträdet. Så vad gjorde de då? Jo, som jag sa inledningsvis, de har lagt på någonting de kallar för the concentration test. Så du tittar på ditt förvärvspris och så tittar du på målbolagets balansräkning och så kollar du, kan det vara så att väsentligen allt det verkliga värdet när jag jämför med mitt transaktionspris ligger koncentrerat i en enda tillgång. Möjligtvis i en grupp av likartade tillgångar med samma ekonomiska risk. Då kan jag ha gjort ett tillgångsförvärv. Och då behöver jag inte göra mer analys. Och ja, tror du att man har skrivit in i IFRS 3 vad väsentligt i allt väsentligt är? Hur hög sannolikhet är? Alltså, det brukar man ju sällan hitta i IFRS standarder. Några sådana väldigt tydliga beskrivningar av väsentligt. Och vi skulle tolka på PwC att i allt väsentligt, i det här fallet, är ungefär kanske 90% av värdet då. Så det gäller ju verkligen att om jag betalar 1000 för någonting, så ska jag sen när jag tittar på vad 1000 är hänförde till i det där målbolagets balansräkning, hitta minst 900 då på en enda enskild anläggningstillgång. Då vet jag att jag har gjort ett tillgångsförvärv. Är det inte så? Ja, jag är ledsen att säga det, men då är det in i standardens B-bilaga och börja borra ner i tillämpningsbilagan och se, är det här en rörelse då, eller är det inte det? Och då måste man som förut titta på, finns det en inputprocess eller en input där man trycker in någon sorts tillgång som man sen gör någonting mer processuellt, och är den substantiell och kommer det då ut något, eller kan det komma ut någonting? Och så får man ta sig igenom ett beslutsträd och se, om de där tre bitarna finns på plats, enligt vissa då, speciella tillämpningsregler, då har jag köpt en rörelse. Däremot om jag saknar något av det där så blir det en tillgång. Jag ska inte gå igenom hela det beslutsträdet, utan om man inte gör concentration test eller fallerar det, det är frivilligt, glömde jag säga, då måste man ta sig igenom det där beslutsträdet och då får man göra den långa krångliga analysen. Så tanken är att det här ska alltså vara enklare, för att i allt väsentligt, hela det priset jag betalade sitter i en enda tillgång. Ja, då har jag köpt en tillgång och då kan jag sluta där. Det låter ju mycket enklare. Eller hur? Ja. Ja. Så ja, det tror jag kanske inte slår igenom så hårt på den svenska marknaden, men på andra marknadsplatser har det här givit ganska stora effekter. Till exempel i läkemedelsindustrin där man köper ibland bara ett patent, fast det är packat på bolag. Och utomlands i fastighetsindustri har man varit lite annorlunda i tillämpningen av IFRS 3 och fått fler fastighetsförvärv att vara rörelser faktiskt då. Så där har det hjälpt till industrin att städa upp det där, tror jag. Ska vi byta tankegångar, banor, prata referensräntor? Ja, kanske lite grann. Vi kan ju för sig förhålla oss på ämnet förenklingar, göra det enklare för tillämparna. För det är faktiskt vad de här två ändringarna utav IFRS 9, IAS 39, IFRS 7, IFRS 16 och IFRS 4 tror jag att det är också var. Avser att göra det. Det ska bli lite enklare för bolagen. Mm. Men kanske först ett par ord om varför IBOR-reformen. Det är alltså inte en reform som ISB har hittat på. Det är ingen reform som revisorer eller har hittat på, utan det här går tillbaks till finanskrisens glada dagar, höll jag på att säga. Där så att säga, kreditmarknaden torkade ut lite grann och det blev väldigt uppenbart att en del av de här så kallade referensräntorna som väldigt många lån använder för att helt enkelt skapa rörliga räntor, att de var inte så stabila som man kanske trodde. Och då kom ett antal regulatorer igång och tyckte att så här kan vi inte ha det. Det här är alldeles för lätt att manipulera. Så vi måste ha någonting som är mycket mer stabilt och som inte kan manipuleras lika lätt. Så därför så tog det ett beslut, kanske då framförallt i London, där man sa att men efter 2021 så vill vi inte veta av LIBOR.
Och det betyder i och med att väldigt mycket av världens rörliga räntor, framförallt i lån i dollar och pund, är satta i London, så kommer den här referensräntan bara att försvinna. För en del aktörer i den finansiella sektorn betraktar det som att det här är så att släppa en atombomb i det finansiella systemet. Mm. Ta bort basen för allt. Ja, så det som har hänt då sedan dess då, det är att man i London som man kommer fram till att amerikanska räntor, alltså US-dollar LIBOR, ska ersättas av något som heter SOFR. Pundräntan kommer att heta Sonja. Mm. När det gäller euro så kommer den fortfarande heta Euribor, men den tas fram på ett nytt sätt. All right. Och vad gäller STIBOR, våran härliga svenska ränta, ja, den är fortfarande precis som den har varit, men innan 2021 så ska den tas fram på ett nytt sätt. Vi vet bara inte riktigt hur det är nu. Den informationen har inte riktigt kommit fram. Det är en process som kommer att gås igenom under närmaste 1,5 åren. För den här måste bli godkänd av då Finansinspektionen för att vara en godkänd referensränta. Ja, men då frågar vi Mikael, men vadå, byta namn på en ränta? Det är väl inte svaret. Det är väl bara att stryka över någonting i låneavtalet och sen så är vi bra med det. Det hade man hoppats i alla fall. Man kunde ju hoppas på det. Mm. Men det är ju då så att dels är det inte bara ett nytt namn, utan det här handlar också om hur man plockar fram räntorna. Eller hur räntorna fungerar. När IBOR, alltså IBOR står ju för Interbank Offered Rates, det är alltså bankerna då i London för LIBOR, eller i Stockholm för STIBOR, som då lämnar kvoteringar på vad skulle vi ge varandra för räntor om vi lånade ut till varandra på 3 månaders basis. Mm. Problemet är att det är väldigt lite av lånen mellan bankerna som faktiskt är på 3 månaders basis. Det mesta som de lånar en hel del mellan varandra, men det mesta är overnight. Så vad är då priset på 3 månaders på en 3 månaders lån? Ja, det är väldigt få transaktioner som visar vad marknaden verkligen är där. Så det man vill åstadkomma, det är ju att man skapar någonting där man verkligen kan observera handel, som måste vara ett betydligt bredare antal transaktioner som kan ligga till grund. Och då får man så att säga titta bakåt i tiden. Det vill säga, vad har det varit för transaktioner under januari, februari, mars? Och när man kom fram till mars, ja, då vet vi vad vi ska betala i mars. Så istället för att som STIBOR idag fungerar, eller som LIBOR idag fungerar, att man har en ränta som sätts i början på kvartalet och ska betalas i slutet på kvartalet, så gör man det tvärtom. Man bestämmer i slutet på kvartalet vad som ska betalas nu direkt, pang, boom, baserat på hela kvartalets rörliga räntor. Så det blir verkligen en sann rörlig ränta. Okay. Det är mycket svårare att hantera. Mm. Så det är verkligen en ändring i funktionssätt och också en ändring i risk. Mm. Ja, men det här blir inte konstigt. Vi vill fortfarande bara byta ut den här referensen i låneavtalet. Ja, det är sant. Vad händer då? Jo, då kickar ett antal regler in som finns i dagens regelverk. Det vill säga det betraktas som en modifiering av ett avtal. Då finns det regler hur man ska hantera det. Mm. Och då tittade man på det och konstaterade att det kanske inte blir så bra i alla lägen. Vare sig för företagen, det blir ganska komplicerat. Och även för läsarna så blir det svårt att ta till sig den här informationen ordentligt. Så att, och framförallt om man tillämpar säkerhetsredovisning, ja, då har vi ett antal problem som har att göra med den här osäkerheten. Mm. Vad är det som kommer att, när byter vi ränta, vad kommer den se ut att fungera? Så blir problemet att man vet inte om säkringen blir effektiv och så vidare då? Precis, ja, det är det omedelbara problemet. Mm. Och det tog man hand om förra året, okay, i det som var fas 1. Mm. Då sa man så här att när det gäller säkerhetsredovisning, så alla de här problemen som uppstår på grund av att vi inte riktigt vet, de kan vi ignorera. Det är lättnadsregeln. Ja, det är en lättnadsregel. Det är inte bara, ja, gör ni det här rätt så ser ni att det här är problem. Det finns för mycket osäkerhet att vi egentligen ska kunna ha säkerhetsredovisning. Men om det är drivet av en sån här allmän marknadsomfattande reform, så är det okej. Okay. Ni får bortse från det. För det här kommer ju bli bra sen mot slutet. Till slut när vi kommit igenom det här så funkar ju allting igen. Mm. Det är så att säga tanken. Ja. Så fas 1, den som ska tillämpas från 1 januari i år, är
bortse från de problem som uppstår i, genom, vid den normala tillämpningen av säkringsredovisningsreglerna när man har räntesäkringar. Del två då, den som släpptes då nu i augusti och som ska då tillämpas från och med 1 januari 2020, men man får tillämpa den från, ja, från nu egentligen. Givetvis med reservation då för 1 januari 2021, va? 2021, ja. Just det. Problem, 2021. Men man får köra redan nu om man behöver. Ja, ja. Om man behöver. Mm. Och naturligtvis så måste man invänta EUs godkännande förstås, endorsement. Mm. Men det förväntas att det kommer att komma förhoppningsvis i tid för årsbokslutet i alla fall. Mm. Och då kan man tillämpa det här för hela året. Och det här, fas 2 handlar ju om vad gör vi när avtalen faktiskt förändras? Måste vi tillämpa de här modifieringsreglerna? Eller vad händer med säkringsredovisningen när det faktiskt det ser inte ut som det gjorde när vi började? Så kan, inte kan man säga att fas 1 är, jag behöver inte bry mig om att jag tror att det blir förändrade kassaflöden och så vidare. Fas 2, osäkerheten. Ja. Och fas 2, nu har jag fått nya referenser. Nu vet vi vad det är och ja. Nu stämmer inte kartan med den ursprungliga verkligheten. Hur gör jag nu? Ja. Ja. Precis. Så då har man lättnader inom tre områden kan man förenkla det hela med. Den första handlar om själva förändringarna av de kontraktuella flödena i lånen. Alltså typiskt sett när vi har lån till rörlig ränta. Om man då skulle tillämpa en ej förändrad IFRS 9, då säger standarden att vi ska räkna om de framtida kassaflödena som vi då kanske då räknar om med SOFR. Mm. Ska vi räkna om den ursprungliga effektiv räntan som är LIBOR. Det här blir jättesvårt framförallt efter 2021 när LIBOR försvinner och inte finns mer. Hur gör vi då? Det, rent praktiskt är det ju nästan till omöjligt. Då ska man så återskapa det. På ja, det låter krångligt. Det blir väldigt, ja. Väldigt märkligt. Ja. Och dessutom, även under den period man som kanske har noteringar så kommer du få en del resultatslag när du räknar om det utifrån den ursprungliga effektiv räntan. Så den lättnadsregel som då kommer är att man får betrakta det här som en vanlig förändring i marknadsränta. Det vill säga att du ändrar på effektivräntan. Så det är helt enkelt din uppdaterade effektivränta är baserad på SOFR. Mm. Så det som då från början var kanske LIBOR plus 1%. Vi är nu antagligen SOFR plus 2 eller någonting i den stilen. Mm. Varför skillnaden i den här spreaden? Jo, därför att SOFR är en ännu mer riskfri ränta än räntan mellan bankerna. Det här förutsätter dock att de ändringar man gör att de är en direkt konsekvens av den här reformen och att de avser att få en att man ska vara i samma ekonomiska läge som innan förändringen. Den andra området för lättnader handlar om kassaflödessäkringar. Och då kanske framförallt om rörliga räntor. Ursprungsregeln, normalregeln, är att du ska icke ändra i säkringsdokumentationen. Det är, så fort du vill ändra någonting i säkringsdokumentationen, ja, då måste du avbryta säkringsredovisning. Och är du en kassaflödessäkring, ja, då betyder det att du måste börja om med en ny risk som är uppdaterad från idag. Och då får du ineffektivitet och massa räknemässiga problem. Mm. Det går att göra, men det är struligt och det ger inte speciellt mycket bättre information. Så vad är lättnadsregeln här då? Ja, vi får ändra i säkringsdokumentationen. Rättare sagt, vi ska ändra i säkringsdokumentationen så fort det antingen säkringsinstrumentet, det vill säga derivatet, eller det säkrade föremålet förändras, eller också med avseende på den säkrade risken. Så de här ändringarna får vi göra och ska göra senast vid utgången av den period när förändringen sker. Jag ger mig 17 på att det är bara explicit det som påverkas av räntereformen. Va? Ja, man vill hoppas på det. Men man kan ju inte utesluta att man passar på att göra andra förändringar samtidigt. Mm. Man kanske tycker att nu har jag fått lite bättre kredit, ska vi sänka kreditspreaden lite grann. Alla sådana typer av förändringar, det ska hanteras enligt de vanliga reglerna. Ja. Ja. Yes. Den tredje området rör verkligen värdesäkringar och den är lite klurig. Frågan handlar om när man säkrar när man har ett lån till fast ränta, då kommer ju inga kassaflöden att förändras. Utan du har ju din fasta ränta. Men om du har säkrat den, om du har växlat den till en rörlig ränta, då har du typiskt sett identifierat
till exempel då LIBOR 3 månader som den säkrade risken. Och då ska du mäta värdeförändringarna i lånet utifrån värdeförändringarna i LIBOR. Mm. Och vad händer då om inte LIBOR finns? Ja. Det blir ju svårt. Så då säger man så här att man får då byta till en alternativ ränta. Okay. Och det får man göra redan när man har en förväntan om att den här räntan ska gå att separat identifiera och mäta inom 24 månader. Okay. Så marknaden behöver inte riktigt ha har blivit helt fullt utvecklad innan man får göra den förändringen. All right. Så att de här är de tre huvudområdena för lättnader. Självfallet disclosures. Mycket disclosures kommer med det här. Men avsikten är att göra det lättare för företagen att överleva den här förändringen i räntor. Ja. Och det här kommer snart, framförallt vad gäller dollar och pund. Stibor, förhoppningsvis, kanske inte blir så stora förändringar i kassaflödena. Men den ändå, kommer ändå i viss mån vara tillämplig. Vad säger du efter dessa lättnader i vad gäller räntor? Lättnader kring hyror? Ja, just det. Är det en bra övergång. Ja, men nu tror jag förstår bättre faktiskt det här med IBOR. Och att det är, liksom, det är inte JSP som har hittat på referensräntereformen. Nej. Men de har faktiskt tagit hänsyn till den och gjort lättnader i sina regelverk så att det går att hantera förändringarna i kontrakten. Så det känns rätt bra faktiskt. Och de har varit relativt snabba med det hela. Ja. Men sen hyresrabattreformen, där var de ju ännu snabbare. Ja, just det. Faktiskt. Alltså, ni vet allihopa att vi har haft en pandemi som slog till i våras. Och ett ekonomiskt område var ju att vi har väldigt, väldigt många bolag som hyr någonting. Kanske fastigheter man sitter i och har sina kontorslokaler. Och då finns det också en hyresvärd. Och så kanske hyresvärden inser att jag måste kanske ge en rabatt till min hyresgäst för att de ska överleva. Och att jag ska kunna ha kundrelationen kvar i framtiden också. Så det började bli en hel del förhandlingar på marknaden där då hyresvärdar gav rabatter helt enkelt till sina hyresgäster. Och så började hyresgästen i sin koncernredovisning klura på hur ska jag nu redovisa min hyresrabatt? Kan jag bara klämma in den resultaträkningen den perioden när jag får den? Så började man läsa IFRS 16. Så återigen, den nuvarande standarden gör det hela komplicerat. Ja, exakt. Och många slog upp IFRS 16, började tolka och läsa den och så här. Ja, men det här är nog kanske en modifiering av mitt leaseavtal. Vad ska jag som leasetagare göra då? Ja, då måste jag räkna om min skuld och min nyttjanderättstillgång. Men då får jag ingen lättnad med resultaträkning. Jag har ju fått rabatten nu. Nej, nej, nej. Då kommer den komma över kontraktsperioden som avskrivningslättnader sen då i framtiden. Ja, så man har hyrt i 20 år då? Så. Ja, då kommer rabatten över 20 år. Mm. Det var liksom den första gängse tolkningen av hur man läser IFRS 16. Och framförallt så började vi många inse att ska jag ta mig igenom alla mina leaseavtal där jag har förhandlat för att se, det kanske finns andra tolkningar också, för man började lusläsa IFRS 16 och klura sig mattan. Vi kommer snart till lite olika alternativ. Och då satte man tryck på ISP och sa, det här är inte klokt. Det måste kunna vara så att man får den här lättnaden direkt in i resultaträkningen. Och satte sig ISP och klura och sa, vi har lite sympati med alla leasetagare som nu har precis lyckats klämma in IFRS 16-redovisningen i sina system och så vidare. Det är taskigt att behöva göra om det här och vi förstår den ekonomiska aspekten också. Okej, vi justerar IFRS 16 och gör ett speciellt undantag för just hyresrabatter på grund av covid-19. Så då släppte man faktiskt ut en standard och sa, ni får hantera det här som rörliga hyror. Det vill säga, de tar man ju direkt i perioden i resultaträkningen. Va? Så det vill säga, då skulle du få en lägre hyreskostnad med den rabatten då faktiskt. Sen skulle du slå rätt in i resultaträkningen. Mm. Då släppte man ut den modifieringen av sin standard. Och så började vi i EU klura på, när blir den här godkänd då? Inte blev den godkänd i tid till Q2 i alla fall. Mm. Vilket var ett problem. Nu mina vänner, så har jag läst då vad Europaparlamentet har gjort. Och de har röstat igenom den här. Men jag har ju skrivit här att den nu är endorsad då. Men vi måste också få se den i EUs officiella tidning. Och det har vi inte gjort inte än. Den. Nej, den är inte tryckt än. Den har inte kommit ut där än. Så att, ta det med en liten caveat att den måste vara publicerad i EUs officiella tidning innan sista september. Annars gäller den inte Q3 heller. Och, viktigt att veta, det är bara leasetagarna. Leasegivarna fick inget undantag av ISP. Nej, de ska göra sin genomgång. Ja, så de gör sin genomgång. Och vad som händer då, det är egentligen att har jag 5 år kvar på kontraktet, jag gav en rabatt, då får jag sprida rabatten över den där 5-årsperioden. Men det kanske å andra sidan leasegivarna är ganska glada över. Ja, det är, man vill gärna städa upp i nyckeltalen då, som vi pratade om förut idag. Så det blir knepigt att hålla reda på den där. Det blir svårt att analysera. Det är styrkigt, men leasegivarna, effekterna. Leasegivarna skulle gärna vilja ta den direkt. Ja. Men det är faktiskt inte godkänt av ISP då.
Men titta på den här fantastiska bilden. Det här är då vad alla förstår sig på det började göra när de läste IFRS 16 och började grotta i den här. Och då sa man till att börja med, och det här gäller oavsett den där lättnaden eller inte då, att ja, men om jag faktiskt inte får någon rabatt för jag bara skjutit beloppsbetalningen i tiden, ja, då har jag faktiskt bara fått en amorteringsfrist. Ja. Det där kommer inte slå i min resultaträkning. Det spelar ingen roll vilken regel jag tillämpar, hur mycket jag grottar runt här. Det ska inte slå igenom. Jag har bara fått en betalningsfrist. Ja. Jag har bara fått en kredit egentligen. Mm. Men annars så måste man in då, om man inte har använder det här undantaget, och grotta faktiskt standarden och klura på vad är det som har hänt här? Varför har jag fått rabatten? Och vad säger mitt kontrakt? Och det är väl det här som man vill undvika då, att grotta runt i kontrakt och se, det kanske står en paragraf där i som säger att ja, men inträder sånt här som någon sorts force majeur, eller om lagstiftningen har ändrats, ja, då är det faktiskt som en rörlig betalning. Så är det skrivet i standarden. Om staten säger ni måste hålla stängt butikerna och det finns en ja, någonting sånt. Ja, avtal. Exakt, till exempel det. Men har man inte det inskrivet i avtal, då ska man se in och läsa och se, ja, det här är väl en vanlig modifiering då mellan dig och mig i kontraktet. Mm. Och så tänkte alla så här, nu har vi inte fått den här lättnadsregeln i IFRS 16. Skitjobbigt. Jag måste räkna om min skuld, lägga det på nyttjandevärdet och så får jag ingen rabatt i resultaträkningen. Och så lusläste då olika revisionsspecialister i världen vidare och tänkte, leaseskulden är ett finansiellt instrument, va? Det är en finansiell skuld. Kan man inte säga att jag bara fick en efterskänkning av en skuld från leasegivaren? Joho då. Så tittar man noggrant till vårt beslut så säger jag, jag kan plocka bort en bit av skulden för den är efterskänkt. Jag behöver inte gå in i IFRS 16 och säga att det är en modifiering. Kalas. Rimligt. Så vad gjorde många bolag i Q2? Jo, de sa, jag har fått min skuld efterskänkt av hyresvärden då, och tog den direkt i resultaträkningen på grund av det. Enda lilla dilemmat man kan då eventuellt debattera det är, om jag efterskänker finansiell skuld, var ska jag presentera den resultaträkningen? Den debatten lämnar vi till er att hantera med den som har åsikter. Så det var IFRS leasing i koncernen. Juridisk person då? Vi brukar inte prata så mycket om det på den här konferensen, för vi håller oss konceptmässigt på IFRS-nivå och i koncernredovisningen. Men de svenska normgivarna, reagerade de för då juridisk person? Ja. Så K3K2, bokföringsnämnden, sammanträdde snabbt och rappt och sa, ja, ni kan ta det direkt i perioden. Egentligen operationell leasemodell säger ju, du ska sprida din hyreskostnad över hela kontraktslängden som är kvar då. Egentligen räkna om totala betalningarna och sprida dem linjärt över perioderna. Både leasegivare och leasetagare egentligen då. Mm. Men här fick man då en frist från bokföringsnämnden och sa, beror det på covid-19, då kan ni få ta det direkt i perioden. Men det är frivilligt. Mm. Så det är väldigt bra. Rådet sammanträdde också. Tänkte vi kan inte vara sämre än de andra. Så att moderbolagets redovisning, när man kör RFR2-redovisning, ja, även där har man fått en lättnadsregel då. Så att man kan faktiskt då få ta den här direkt i perioden också. Och det är ingen skillnad mellan leasegivare och leasetagare, utan pang på, direkt i resultaträkning. Så rådet är generösare än ISB då? Både rådet och bokföringsnämnden är generösare än ISB, för ISB gjorde bara undantag för leasetagaren, medan leasegivaren får glatt då periodisera ut enligt grundregeln. Det var normförändringarna som kom i somras, omedelbart tillämpliga då. Man får hålla reda på att det här är då covid-19-relaterade hyresrabatter. Så att det finns liksom ett tidsfönster i de här undantagen. Så att så småningom när vi återgår till normalperiod, då tajmar de här reglerna ut. Och man får köra de vanliga leasemodellerna. Så det är värt att veta det. Yes. Ja, det var det vi tänkte bjuda på. Anna. Jag är tillbaka. Kul att se dig igen. Ja, jag funderar på, ni har pratat väldigt mycket om vad som händer 2020 nu. Men nu är det snart 2021. Och då tänker man, måste man vänta till vår förhoppningsvis dag vi har då om ett år med att höra vad som händer under 2021, eller vad händer framöver här? Ja, det som händer 2021, det är väl egentligen fas 2 på IBOR. Faktiskt, får man inte glömma. Man tänker att det är 2020, för fas 1 trädde in nu. Ja. Men fas 2 kommer faktiskt 2021. Men sen är det tomt. Det är inga nya stora konceptförändringar. Vi får inget sånt här roligt som att införa en leasingrekommendation och såna saker att leka med. Men det kan vara värt att tänka på att 2022 kommer några små grejer som man har skruvat i. Man har till exempel skruvat i IS37, avsättningsrekommendationen. Och definierat upp vad ett förlustkontrakt är, eller hur du ska mäta kostnaden när du gör det här testet för att se om du har ett förlustkontrakt. Många tänker nog att man använder IS37 och så
använder man det som britter skulle kalla för en incremental cost analysis då. Det vill säga bara mina extra tillkommande kostnader för att leverera i kontraktet som jag skulle ha annars. Mäter jag in, jämför med den intäkten och ser, blir det en förlust då, så reserverar jag. Då har Jesper sagt, indirekta kostnader ska också in i analysen. Så det börjar gälla då från 1 januari 2022. Och då ska du alltså, om du har fått en order att producera och sälja någonting, ja, då ska du ha indirekta kostnader från maskiner, inventarier, byggnaden du sitter, avskrivningar på den. Och då får du en helt annan kostnadsbas. Så det är stor risk att du får fler förlustkontrakt på grund av det än vad vi kanske har idag. Mm. Och anledningen till att man har fört in den där, det är egentligen att det där stod lite grann i IS11 och entreprenader förut. När vi gick in i IFRS 15 tappade man bort den där och sa, ni får köra IS37 för att se om du har förlustkontrakt. Men då hade man inte med indirekt kostnadsmätning där. Så vi fick ett hack i kurvan kan man säga. Då. Mm. Problemet med det här som har retat upp en del är att det är inte bara entreprenadkontrakt som går in i den här definitionen. Det kan vara att jag får en tilläggsorder på en helt vanlig produktserie. Jaha, vänta nu här. Jag tjänar lite mer pengar om jag gör det här på slutet av året. Men vänta, med de där reglerna då får jag en förlust. Det är inte klokt. Det här är ju tekniskt bidrag för mig egentligen. Så att, ja, den var omdebatterad men nu finns den. Ja, ja. Det är en sån. Får jag ta en till? Ja, en snabb då. Ja, IS16 om anläggningsgångar. Ibland när vi håller på att trimma in dem på slutet så kan vi faktiskt börja sälja små testbatcher och sånt och få intäkter. Mm. Och idag är det öppet om jag kan då ta det och sänka värde på anläggningsgången eller redovisa det som intäkter. Och så har man skruvat till och sagt att från 2022 då är det där intäkter. Du får inte redovisa det mot anläggningsgången. Så där kan man värt att börja preparera för det om man är i en industri där det är viktigt då. Mm. Faktiskt. Börja tänka på det nästa år. Även om i kraftträdandet är 2022. Sen kan jag ju tycka att det kan vara rätt skönt att det bara är IBOR 2021 som är ny standard. Just i perspektivet att kanske själva redovisningsfrågan inte är enorm. Men för alla som har dollarlån och pundlån så kan det bli en hel del att så att säga, rent operativt ordna med för att omförhandla lån och derivatkontrakt med sina banker. Ja. Vad bra. Vi får se vad vi kommer. Om ett år så har vi säkert något nytt spännande att prata om. Säkerligen. Jag får tacka er så mycket. Tack.